skulle jag bara vila lite grann. Och sen somnade jag med sminket på. Och jag har sovit så dåligt i natt. Alltså det har varit så varmt, jag har sånt i ryggen för att vi sover i våra gästsängar. De är inte sköna att sova i mer än typ 2 dagar. Vi har sovit där flera veckor nu. Och katterna har väckt mig hela natten alltså. De har typ käkat på mina tår och min näsa hela natten. Så att nu har jag lagt mig ner i vardagsrummet på soffan. Klockan är 6:15 och jag har varit vaken i typ en timme. Och vet ni vad jag gör? Jag sitter och designar mina egna lösningar och fransar. Alltså jag har velat gjort det här så himla länge. Och nu tänkte jag att nu jäklar ska jag ta tag i det här. Så att jag har börjat med 2 stycken som jag vill ha. Vill ni se? Så här ser de ut just nu. Jag vill ha ett par som är ganska så här busiga. Alltså på vissa ställen ska det vara lite längre och lite tjockare. Och sen ska de vara jättebusiga. Jag gillar så här lite spretiga och busiga fransar. Och här är de andra. Jag tänkte att jag ska ha minst ett par till. Så att jag har 3 eller 5. Jag vet inte riktigt. Vi får se vad jag hittar på helt enkelt. Åh, hörni. Stackars Greta stack sig på en geting på läppen. Alltså hon gjorde det igår också för att vi under vårt äppelträd så faller äpplena ner, lägger sig på marken, så kommer det getingar. Och direkt när de springer ut så springer de till de äpplena och vill äta på dem. Åh, stock sig här. Sina läppen är stor. Se på dig. Men, Benny, din jävla dryggskåp. Se hur stora läpparna är. Åh, man. Stackare. Åh. Ett litet snabbt sminktips idag. Highlighter på ögonlocket. Alltså ta lite grann på lillfingret bara så här. Och dutta på lite grann på mitten av locket. Alltså det blir så himla fint. Bara så här liten grej som man ser men man ser det inte. Alltså man ser det men man tänker inte på att det är sminkat. Superfint. Bara ge lite lyster när man bara blinkar till så där. Nu ska jag göra ordning mig. Och sen så tänkte jag att jag ska ner och kolla en snabbis på Oscars fotbollsmatch. Jag tror att jag tror att halva matchen redan har gått, men jag tänkte att jag kan stötta han och se en del av matchen i alla fall. Kul att Oscar tog fin bilen så vi ta ful bilen som knappt startar. Kom igen bilen. Ja. Som förlorade, tyvärr. Så nu ska jag ut och busa lite med getterna. Men jag måste först jaga iväg alla getingar. Från alla äpplen som har fallit ner på marken. Här ska vi se. Kom här! Aj! Det är en stor bit. Benny, du kan inte sno Greta som hon har i munnen. Greta, ska jag hjälpa dig? Ge mig den där lite. Ge mig den. Så. Här. Doris, vad gör du? Va? Åh, man. Gossig. Okej, då. Kom så gussar vi lite. Jag har precis spelat in en video som kommer ut någon gång senare den här veckan tror jag. Jag ska inte se vad det är för någonting. Den kommer ut senare den här veckan. Och nu tänkte jag att jag ska rosta lite pumpakärnor som jag ska ha till maten senare. Jag är redan skithungrig. Jag har inte ätit någonting idag än. Jag är redan jättehungrig. Jag blev så himla sugen på pumpakärnor. Så jag tänkte att jag häller upp de här på plåten och rostar dem i ugnen lite grann. Jag läste någonstans att man skulle typ ha smör på, men jag tror att jag tar lite olja så här.
ju varit mycket nu. Jag tror jag tar lite fler frön. Sådär. Vi tar allt när vi ändå håller på. Så. Jag försöker nu äta nyttigare. För du vet ni, alltså jag har säkert, sen jag och Oskar flyttade ihop, alltså det senaste året, jag tror att jag säkert har gått upp typ 15 kilo vikt. Jag har inte vägt mig, men det är typ så här. Jag tror det. Jag kan tänka mig att det är något sånt där. För att, alltså jag och Oskar äter ju samma mat. Och Oskar tränar ju jättemycket. Medan jag liksom inte ens har tid att träna. Så jag sitter ju hemma på en stol och spelar in YouTube-videos. Sitter på en stol och bloggar. Redigerar videos. Sitter med webbshoppen. Alltså jag sitter ju bara på en stol hela dagen. Och så äter vi samma typ av god mat. Vilket gör att jag går upp och Oskar gör det inte. Sen är det ju som så att det är inget fel att väga mer eller mindre. Eller någonting där mittemellan. För att bara man trivs med sig själv så är det bra. Och som det är, just nu så trivs inte riktigt jag med min vikt. Och det betyder inte att det så som jag ser ut inte är okej. Det är bara det att jag inte trivs med det. Så därför skulle jag gärna vilja gå ner lite grann i vikt nu och ska försöka äta lite nyttigare. För att jag är så jäkla godissugen. Alltså det är helt sjukt. Godis är verkligen min last i livet. Och Pepsi Max. Så att har ni något tips på hur man blir av med sötsuget eller vad man kan äta istället, ge mig gärna tips. Alltså jag måste ha hjälp alltså. Mitt sötsug är helt sjukt. Alltså jag tycker att det är så himla tråkigt att höra, för att så fort man väger mer eller mindre än vad man just nu ska göra på sociala medier, så tror folk att man inte är nöjd med det man är. Alltså jag tycker att det är så himla ledsamt, för att bara för att jag väger lite mer än vad man kanske ska göra, se att jag gör så här nu, ska göra, så tror folk att jag inte är liksom lycklig med så som jag ser ut. Alltså bara för att man inte ser ut på ett visst sätt så betyder det inte att man inte kanske vill det. Det kanske är ens egna val. Men folk, jag vet inte vad jag vill komma med det här, men jag tycker att det är så ledsamt att man inte får se ut som man vill eller se ut som man gör. Se ut, vara som man är. Varför kan man inte bara få vara som man är och göra vad man vill och äta vad man vill? Punkt slut. Så med det vill jag bara säga att ni är perfekta precis som ni är. Ni har säkert hört det här förut, men jag menar verkligen att titta på er! Är ni så söta? Åh, oh, så söta ni är! Jag tänkte faktiskt att jag skulle ta dagens fråga nu. Och i de kommande vloggarna så kommer min dagens fråga komma någon gång under videon. Jag kommer ta en dagens fråga varje dag, men inte alltid i slutet som jag tidigare gjort. Den kan komma lite när som helst, whatever. Någon gång i videon i alla fall. Nu, dagens fråga från Vanessa. Får du mycket hat på YouTube, Instagram och så vidare? Älskar dig, du bäst. Tack! Nej, jag får faktiskt inte alls mycket hat överhuvudtaget. De gångerna jag får hat, det är när skvallerbloggar skriver saker om mig som förvränger saker, skulle jag säga. Då kan man snabbt se att skvallerbloggar har skrivit om mig. Då brukar jag gå in och kolla om de har skrivit, och då har de skrivit om mig. Annars så får jag inte alls mycket hat överhuvudtaget. Och jag förstår liksom inte skillnaden på varför får så många så mycket näthat och varför får jag så lite näthat. Varför får vissa mer och andra mindre? Vad tror ni att det beror på? Och jag tycker att det är så hemskt att näthat fortfarande finns. Alltså, ska ni skriva någonting elakt? För det första, ni borde inte skriva någonting elakt överhuvudtaget. Men ska ni det? Varför är 99% av alla elaka kommentarer anonyma? Alltså, stå för det ni säger i så fall. Alltså, vill ni vara elakt, säga någonting elakt, stå för det. Varför är man så feg att man lämnar en anonym kommentar? Eller en när man skriver att man heter A. Stå för i så fall vad ni skriver, tycker jag. Men sen tycker inte jag att hat behöver förekomma överhuvudtaget. Alltså vet ni hur mycket det påverkar era favorit-youtubers? Det får påverka dem så pass mycket att de inte ens vill hålla på med YouTube längre. Att det har gått så mycket överstyr. Men jag måste verkligen tacka er alla som tittar för att ni är så jäkla snälla mot mig. Alltså ni är så grymma och
Jag är så glad över att jag inte får så mycket hat, för att jag vet inte om jag skulle klara av det. Alltså får jag en dålig kommentar, så självklart så tar det på mig. Jag är också bara en vanlig människa, precis som alla andra YouTubers som finns. Vi är bara vanliga människor. Du är bara en vanlig människa. Hur tar du det när du får en hel kommentar? Vi känner exakt likadant. Så att var snälla mot varandra, var snälla mot era YouTubers och alla andra runt omkring er. Jag känner så här, jag kommer inte acceptera en endaste elak kommentar på min kanal. Jag kommer radera och blocka alla som är elak på min kanal, för att det är inte acceptabelt. Så, säger jag om det. Är de klara nu? Jag vet inte. De ser typ lite brända ut. Jag har bara haft dem, aj, in i typ 20 minuter. Hör ni hur de låter? Nu är jag faktiskt skithungrig. Se vad vi har för någonting. Jordnötsbiffar. Ni såg ju när jag åt dem. Alltså de var ju så jäkla goda. Sen har jag falafel. Och så här. Ricottabiffar. Jag åt dem förra veckan. Också skitgoda. Och nu måste jag ta en liten jordnötsbiff idag. Det gör vi. Hej! Ja, du är så gussigt här inne. Är det en koja? Ja. Vi har fått in lite nytt i shoppen. Det kom Han leker i kattlådan. Hörru! Det är inte meningen att du ska leka där i. Här i ska du bajsa. Kan du bajsa? Ja, det jag försökte säga var att vi har fått in lite nytt till... Jag har fått in lite nytt till shoppen som jag precis har fotat. Det här är en sån här liten plånbok. Telefonhållare, vad man nu vill kalla det. Så här i... Jag har valt den här blå, mörkblåa till mig. Så här i hör man kan man ha kort. Och sen kan man också ha mobilen här i. Sådär. Så där ser den ut. Och sen så finns det en ljusrosa, en ljusblå och en sån här naturvit. Så de har jag precis fotat och ska lägga upp på shoppen snart. Gud, här sitter man på toa. Och så sticker jag fram ett huvud här uppe i den här höjden. Alltså jag höll på att dö. Doris! Åh, herregud. Heartstopper. Oj, hörni. Klockan är redan 11:30. Oj. Oskar kom hem från jobbet, så käkade vi lite snabbt mat. Och sen så la vi oss i soffan, kollade på Idol. Och somnade tills nu. Så att vi ska bara gå upp och sova nu direkt. Så tack för att ni tittade idag. Vi ses igen imorgon. Och många dagar till framöver. Om ni vill, kom ihåg att gilla om ni gillar. Vi ses imorgon. Hej då!